Välkomna till Raka Rör med Jeff Ahl, och dagens avsnitt blir tyvärr utan bild då jag är på längs landsvägarna på väg till midsommarfirande, så det får bli utan bild idag. Avsnittet idag ska kort bara handla om att det nu finns personer som i olika medier och sociala medier försöker sprida lögner om alternativ Sveriges återvandringspolitik. Ni som följer partiet vet mycket väl att Alternativ i Sverige är för tvingande återvandring. Vi är alltså inte för att vi ska betala hutlösa summor för att systembelastande invandrare frivilligt ska återvända till sina länder. Utan det kommer att lösas genom att vi vill dra tillbaka såväl uppehållstillstånd som medborgarskap för de som har gått på bidrag, de som har begått brott eller de som vägrar anpassa sig till det svenska samhället i stort. Och det här är alltså tvingande återvandring vi pratar om. Det ska ske som sagt billigt, effektivt och inte använda då frivilliga metoder som vissa förespråkar, där man ska betala hutlösa summor för att få de här att återvandra frivilligt. Det stämmer alltså inte. Anledningarna till att de här personerna sprider det här, ja, det har jag mina teorier. Jag orkar inte dra det i långbänk här. Ni får ha egna teorier varför de gör det. Men det stämmer i alla fall inte. Och såklart hoppas jag att alla våra sympatisörer, jag vet att ni är väldigt aktiva i kommentatorsfält och annat, hjälper till att exponera de här lögnarna när de på olika sätt försöker sprida det här budskapet som alltså är falskt. Alternativ i Sverige kommer aldrig någonsin vika sig i kärnfrågorna. Vi kommer alltid stå fast vid den politik som vi ursprungligen har stått för. Och det är alltså tvingande återvandring och ingenting annat. Tack så mycket och en glad midsommar säger man. Och se till att dra i er alldeles lagom med nubb för att ha en så trevlig midsommar som möjligt. Tack och hej!